genom en som heter likformiga trianglar, men innan vi, vi går igenom där så ska vi först tänka och lösa några exempel. Eh, Ekvationer som vi kan göra, till exempel hur löser vi den här igen? Kommer ni ihåg hur vi löste detta? Den här ekvationen. Vårt mål är ju att x ska vara ensam, eller hur? Okay. Så just nu, x är inte ensam, vi har fyra som nämnaren. Så vi måste få bort fyra som nämnaren genom att multiplicera båda led med fyra. Kommer ni ihåg den? Mm. Hoppas de andra också kommer ihåg den. Så har vi x är lika med 8 femtedelar, eller x är lika med 1, vad blir det? åtta? Alla fattar. Mm. Ah, 1,6, yeah, inte 1,8. Yeah. Eh, X genom 3 och sen vi har tre uh, fjärdedelar um, till exempel. Så vi gör också likadant där, vi multiplicerar med 3, båda led. Då har vi x är lika med nio fjärdedelar. Eller 2,25 eller 2, 25, eller 2 och 1 fjärdedel kan man ha sånt också. Fattar ni hur det funkar? Ja, men det, här, det, här, det, det är det den som vi det är den som vi, vi ska lösa, vi, titta, vi skulle titta till exempel här nu då. Har vi Har X genom 4 är lika med 2 femtedelar. Om vi har 1,6 genom 4, det måste vara samma som 0,4. Så Den här är 0,4. Det här är också 0,4. Det måste vara lika. Är det med? Okay, Så so 2,25 dividerat med 3, det måste vara 0,75, alltså 3 fjärdedelar. Så so, so de är lika. Så so, vi måste leta efter x att de blir lika. Det är den som är ekvation. Okay. Så so, till exempel eh, 2x genom 5 är lika med fem fjärdedelar till exempel. Så Nu har vi två där uppe. Så vi måste se till att den ska försvinna också och vi har fem där nere, eller så nämner den. Vi ska se till att den ska bli ett då genom att multiplicera. Så har vi två x är lika med 25 fjärdedelar. En okay, vi ska, om vi ska räkna den, vi har två x är lika med 25 dividerat med 4 är ju eh, 6,25 hoppas jag. Mm. Då dividerar vi med två. Dividerar vi med två. så har vi x är lika med 3,125. Så de är lika när x är 3,125. Kan man komplicera också genom att göra så här, x genom x är därmed 3 är lika med 4 Så kan man komplicera det på det sättet också. Gör man? Vi gör man exakt lika som vi har gjort innan. Vi multiplicerar båda led med x plus 3. När ni har två termer, det är jättebra att sätta in den i parentes, x plus 3. Så den här hela blir ett så har vi x är lika med. Kommer ni ihåg att vi måste multiplicera in den? Det har vi gjort i algebra. Ja, kapitel 3 är det. Så har vi 4x adderat med 12. Dividerat med 7. Okay. Så har vi 7 där. Vi vill att 7 också ska bli 1, så vi multiplicerar båda led med 7. 7. Så har vi 7x är lika med, den här blir 1 nu. 4x adderat med 12. Så minus 4x där. Minus 4x, så är det 3x är lika med 12, med 3, 3x är, är lika med 4. Okay. Man kan testa om det är sant, x genom x är där med 3 är lika med 4 sjundedelar. Ser du att det är ju 4, genom 4 plus 3 det är exakt samma som fyra hundradelar, äh, Så det är ju, de är lika. När x är 4. Det är bara en, en repetition om ekvation. Okay, varför det? Därför att när vi pratar om likformighet, då pratar vi om att uh, den här som gäller då när vi pratar om, om Likformiga figurer är ju, de är inte samma storlek, men deras förhållande, sidornas förhållande är likadana. Eh, till exempel eh, om ni tittar på förhållande mellan den här sidan då, X och 15, X genom 15, är lika med det är exakt samma förhållande mellan 6 och 9. Är ni med? Mm. Så förhållande mellan den här sidan måste vara samma förhållande mellan den sidan. Om vi tittar på den här 6 niondelar, det är förhållande mellan dessa, är ju 2 tredjedelar. Är ni med? Så varje två centimeter här, det är tre centimeter på, på den här sidan. Okay. Ja. Så om vi om vi löser den här x nu det här, 15 där, 15. Så är vi x är lika med, då har vi den här som vi har sagt innan, det här är två tredjedelar. Multiplicerar med 15. Så den här 15 dividerar med 3, Där är vi 1, där är vi 5. Så x måste vara 10. Så ser jag, Om jag skulle skriva 10 femtondelar och förenklar jag den, det är också 2 tredjedelar. Som ni ser här, så, så att om det här är 10 Förhållande eller proportionen heter den, mellan dessa sidor är två tredjedelar det är samma sak mellan förhållande mellan 6 och 9. Alltså 10 och 15 är samma sak som 6 si, och 9, båda är två tredjedelar. Det är den, då är de här figurerna, de här figurerna de är likformiga. Okay. De behöver inte vara lika stora, men det är, det proportionen mellan motsvarande sträckor eller sidor är detsamma. Och den står här också att de motsvarande vinklar är lika stora. Så ser ni att det här är 90, den där är 90, den är 90, den är 90. Då är det likadant. Lika stora är de. Okay, vi tar den ena här. Är triangel likformiga? Förklara hur du tänker. Så Så vi ska titta om 6 och 9, det är ju två tredjedelar. 6 och 9 och det nästa. Fem och 5 och 7,5. Alltså fem genom 5 genom 7,5. Så om jag skulle ta den här med 2,5. 2,5. Det är också två tredjedelar. Är ni med? Mm. Därför jag vill, jag vill att, jag vill, jag vill komma åt två tredjedelar. Därför att Fem dividera 2, 5 dividerat med 2,5 är ju och 7, 2. Och 7,5 dividerat med 2,5 är ju 3. Är ni med? Och den här och där så har vi 3 genom 4,5. Om jag skulle dividera båda led med 1, båda nämnaren och täljaren med 1,5, så är jag också 2,3 eller. Då är den här är likformiga. Är mm. Om man tittar på skalan då, då tittar vi på skalan, då har vi tre eller fem Ja, ja. Okay. Vi ska ta några, några exempel som vi har i boken då så att vi kan uh, se om vi, gör, om vi klarar den. Till exempel 104 kanske, vi kan titta på den. 104 i boken. Är det två som har svarat? Aha. Okej. Vad sa jag nu? Jag? Aha. Här nu då. Ska vi titta. 104 sa jag. Eh, ni får göra dem lite enklare, så jag gör med den här, då. 104. Vi tittar på det. lösa den tillsammans. Trianglarna är likformiga, de har deklarerat att de är likformiga. Beräkna längden av sidan x. Så vi ska räkna den här xet här. Och vi kan göra det genom att se till att deras förhållande är lika. Så har vi X genom 12, alltså den här sidan är i samma förhållande med den sidan. Och den sidan med den här sidan. Så har vi 12 genom 18. Kom ihåg om ni börjar på den mindre figuren, börja med den hela tiden. Ni får inte växla. Ni får inte göra så här, x genom 12 och sen börjar med 18 genom 12. Fattar ni? Nej, så om ni börjar för den här liten, börja med den hela tiden. Okej, okay. okay. om vi förenklar den här nu då med 6, så är vi x genom 12 är lika med 2 tredjedelar. Multiplicera med 12 båda. Så har vi x är lika med. Den här blir 4. 24 genom 3 är i 8, så det är 8. 4 gånger 2 är i 8 centimeter. Så det blir samma då. 8 12 delar är samma sak som 2 tredjedelar. 12 18 delar är samma sak som två tredjedelar. Så det är samma förhållande på de sidorna. Då är de likformiga. Okej okay. Vi tittar några till. Får titta på här nu då. 106 där. Då kan Vi prova? och 110 är lika, ja. de har samma. Så vi behöver inte ta den. Okej. Okay. Ser ni två trianglar? En stor och en liten, så har vi en liten. Och vi har en stor. Okej okay. Så i en liten, där är ju x, den där är 3. Är ni med? I mm. den stora har vi 8,4 och här är det 10,5. Okay. Den ska vara likformig, så vi gör exakt samma som vi har gjort innan. x genom 8,4 är lika med tre genom tio komma fem. Kör. Multiplicerar med 8,4 komma fyra. med otta då har vi x är lika med, vad blir det? 25,2. Dividerat med 10,5. Vad blir det då? 2,4. ,2 Så det är ju 2,4, den här x här. Mm. Ska vi kolla om vi kan hitta mer? Lite svårare kanske. Hmm, dan harus undra treton har dan kamita osentarni dan dom vestensan oke okay. ya yeah. delete Är lite knepigt den här därför de de har inte exakt position. Fattar ni? Mm. Så vi måste titta på att de ska vara exakt samma position. Det finns två rätvinkliga triangel. Ja, vi gör den där mindre. Vi gör den där mindre. Och vi har en större. Okay. Så här är den. Här är den. Hur okay. lång den här sidan då? Enligt figuren. Den här sidan. Hur lång är den här sidan? Det här är 2x-1. minus Okej, okay. men den här sidan då? Och den här sidan, hur lång är den? Hur lång är den? Det finns ingen. Ser ni att det finns ingen här, det finns ingen där heller. Men här vet vi att det är 6, och här vet vi att det är 10. Alltså den längsta sidan är 10, och längsta sidan här är 6. Då kan vi göra det. Så här har vi 2x minus 1 genom x. Fattar ni? Jag började med det stora. Mm. Där genom x med, jag börjar igen med det stora, det är 10 genom 6. Förenklar jag den så med 2 med två. så får jag 2x minus 1 genom x eller lika med 5 tredjedelar. multiplicera med x båda led, därför att det är, vi måste se till att nämnaren blir 1 Start with 4x minus f yeah, 3. okay also we must uh, multiply about the 3 3 so harbi 6x minus 3 then it right x na so, ethno x subtract the x. med 5x, adderar vi både led med 3 plus 3, den här är 0, den där är 0, så har vi x är lika med 3. Den här är 3, den här är 6 minus 1, 5. Ja. Så har vi 5 tredjedelar, vi har också 5 tredjedelar innan, som ni ser där. 5-3 delar. Eller 3-5 delar. Det är också okej okay med 3-5 delar. Om man börjar med det mindre. Okej? Okay? Det är den som kallas för.